Varmt välkommen hälsar jag Gösta Andersson som är PR and Brand Awareness Business Partner på SKF och Jennifer Kärnlund som är Talent and Employer Brand Specialist på Elos Group. Ett sätt att locka nya talanger och kompetens är att jobba med employer branding. Hur skulle ni säga att ni jobbar med att attrahera nya medarbetare till era bolag? Ja, jag tror för våran del och jag tror för många företag så handlar det om att börja göra hemläxan och börja inifrån, inom verksamheten. Tänka igenom om ens värderingar, utbildningsmöjligheter, ett stöttande ledarskap. De här bitarna är otroligt viktiga så att man har täckning för det man sen ska locka. Så att jag tror det är viktigt att göra hemläxan. Mm. Och för oss handlar det ju också mycket om att berätta om vår kultur och det som är vi. Vi har funnits sedan 1947 och vi har alltid jobbat med de här frågorna på ett lokalt sätt. Och då har det handlat om engagemang i högskolan och föreningslivet. Och vår kultur är, den har också funnits med sedan starten. Vår grundare Olle Blomqvist var väldigt noga med att alla skulle hälsa på alla och man ska alltid hjälpa varandra inom bolaget. Och idag kallar vi det för vår hejkultur. Och det är en prestigelös och entreprenörsdriven kultur där det finns högt i tak att tänka nytt men också en trygghet och stabilitet i grunden. Och det är det som vi vill berätta om i vårt arbete. Du sa 1947 grundades ni och SKF ni grundade. 1907. Ja. Upplever ni att synen på employer branding har förändrats över tid? Är detta ett nytt fenomen eller är det bara nya termer man använder sig av? Jag tror för våran del så har vi nog jobbat med det över tid. Och för oss så har det varit en viktig fråga över tid. Och kanske inte förändrats så där jättemycket så. För våran del så handlar det om just de här bitarna. För vi har ju en kultur som handlar mycket om att vara stöttande. Hjälpa varandra, öppenhet. Ge varandra feedback och stötta varandra i vardagen. Och ha en familjär kultur som vi har haft sedan väldigt lång tid tillbaka och som uppskattas väldigt mycket. Och för oss så handlar det också om att underhålla den, inte minst internt, men även också med de målgrupper. För vi jobbar med olika så att säga målgrupper, dels från grundskolan upp till högskolan och till young professionals. Och med olika så att säga, behov i respektive målgrupp och med olika aktiviteter som vi gör. Och aktiviteterna handlar mycket om att underhålla relationen naturligtvis. Och det gör man ju på olika sätt med event, sociala media och samarbeten på olika sätt med universitet. Västsvenska Handelskammarens nya rapport Gig eller guldklocka visar på vikten av utveckling hos unga medarbetare. I vår rapport så visar det sig att 3 av 4 kan tänka sig att stanna kvar hos samma arbetsgivare hela karriären om de känner att de utvecklas. Hur skulle ni säga att ni jobbar med utveckling hos era nuvarande medarbetare? Ja, vi jobbar jättemycket med det här och på olika sätt ge medarbetaren möjligheter till utveckling både när det gäller olika typer av kompetensprogram och det förväntas också av individen att utveckla sig själv, bidra till att utveckla sina kollegor och också naturligtvis bidra till verksamheten. Och inom ramen för det så jobbar vi mycket med olika typer av utvecklingsprogram så att man har den här möjligheten. En stödjande ledarkultur där tiden avsätts till att man kan göra det. Beroende på vad du vill utvecklas inom och vilken roll du har så finns det en rad olika sådana möjligheter internt. Samtidigt som vi jobbar också mycket med akademin på olika sätt möjliggöra att kanske anta den här kursen eller den här utbildningskursen tillsammans med något universitetsprogram som vi samarbetar med då. Och sen också det att vi internt har till exempel fonder där man då kan få möjlighet att få pengar för att samtidigt jobba och studera. Så att det här jobbar vi jättemycket med och också jobbar med digitala
så att säga, hjälpmedel för att underlätta för individen att hela tiden ständigt utveckla sig på olika sätt. Då. Hur ser det ut hos er, Jennifer, med skola och näringslivssamverkan? Mm. Jobbar ni liksom? Ni har ju Borås högskola och liknande. Precis. Vi samverkar en hel del, både med högskolor och yrkeshögskolor. Och där ser vi ju att såklart så är det ett bidrag utåt, men också internt. Där våra medarbetare ofta tycker att det kan vara utvecklande att få delta och bidra. Det kan ju handla allt om att... Allt från att kunna gästföreläsa, hålla hela kurser, man kan ha något projekt tillsammans med någon utbildning. Och synen på vad karriär är ser vi också har förändrats. Det handlar inte bara om att man behöver ta ett steg uppåt i organisationen, utan att man kan utvecklas mycket inom sin roll. Och det fokuserar vi mycket på, att det ska finnas i varje roll en karriärväg internt om man är intresserad av det. Och just nu jobbar vi för att systematisera det på ett ännu bättre sätt då, för att det ska finnas en tydlig väg och ett sätt att följa upp då. Nu har vi pratat en hel del om hur man attraherar nya talanger till sitt bolag, men en viktig del är även att behålla den kompetensen man har. Hur skulle ni säga att ni jobbar med den delen? Ja, för våran del så handlar det mycket om det här med att ha den här utvecklingsmöjligheten i sin roll och sin kompetens. Och sen handlar det också om att ha ett ledarskap som uppmuntrar möjligheten till lärande, en lärandekultur. Och också att vara sedd, känna att man bidrar. Och alla de här komponenterna är otroligt viktiga för att skapa den här känslan av att känna att man är behövd. Att man får en utveckling i sin roll och sin kompetens. Och de här bitarna jobbar vi väldigt mycket med och som vi tycker är också viktiga parametrar för att behålla sin kompetens. Mm. Men hos oss handlar det ju också mycket om ledarskapet, att vi uppmanar våra chefer till att ständigt utveckla sin personal, och det gör vi genom olika att jobba med våra ledarkompetenser på lite olika sätt. Sen gör vi också mycket tillsammans utöver arbetet, vilket gör att många väljer att stanna ganska så länge. Vi har mycket organiserade aktiviteter och stort fokus på friskvård. Nu har vi precis ett gäng som har kommit tillbaka från Sälen, från vår årliga skidresa som vi kallar Elosiaden. Vi har också ett gym i vårt hus som många brukar tycka om att köra ett lunchpass på. Så att alla de här små sakerna bygger den här gemenskapen. Varför är det viktigt att arbeta med företagets attraktivitet på arbetsmarknaden? Vi har ju alltid varit ganska kända lokalt som en attraktiv arbetsgivare, och då har det räckt ganska långt att vi har varit ett stabilt bolag med bra villkor. Men det vi ser nu är ju att arbetsmarknaden har förändrats ganska så mycket, och vi behöver nå ut till ett större geografiskt område. Och en del befattningar är ju väldigt utmanande att tillsätta, och då behöver vi synas lite mer i de sammanhangen. Det är också skillnader i hur generationer ser på arbetslivet och vad man vill få ut av det. Så att många yngre idag vill gärna få en inblick i kulturen innan man väljer att starta på ett bolag, och att man någonstans kan också dela värderingar med bolaget. Så att det är inte längre bara lön och en titel som är viktigt, utan också mycket runt om då. Och det är det som vi vill förmedla i vårt arbete med employer branding. Så vi vill berätta om vår kultur och allt som vi gör. Vi gör väldigt mycket bra saker hela tiden, så att nu handlar det om att vi vill kunna berätta om det vi gör. Vi är också mer aktiva i sociala medier än tidigare och jobbar mer på att visa oss lite bakom kulisserna. Så. Mm. Ja, nej, jag delar din uppfattning att det är ju viktigt med employer branding, och vi jobbar ju mycket med de här frågorna, både med när det gäller den interna utbildningen och också när det gäller relationer med universitet och olika grupper som vi vill nå och hålla relationen med. Och den är ju en ständigt jobb, ständig utveckling, och jobba med de här bitarna, så att det här har vi hållit på över tid. Och SKF rekryterar inte bara i Sverige, utan vi rekryterar även och har verksamhet över
130 länder och också en del som, av våra kompetenser som kommer från andra länder som jobbar hos oss. Och som också ska känna sig hemma och känna att de är hemma i SKF. Och det här är någonting som vi också jobbar mycket med, att känna den här familjära känslan som vi har på SKF. Tack för att ni har varit med under det här avsnittet. Det har varit väldigt konkret och berättat om hur ni jobbar och även gett tips på hur man kan jobba med kompetensutveckling och locka nya talanger till sitt bolag. Så tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.